Kära tittare! Världens gulligaste tv-program, Måndagsklubben. Cowboy-vignetten som gör de här skrikerna, tror jag. Jeha! Jag får inte, jag kommer liksom inte ens en halv stavelse som blir avbruten. Du ska vara nöjd med en halv stavelse, tycker jag. Det var långt för vad du... Vill du fortsätta? Nej, du är igång. Hjärtligt välkomna till en... Oj, förlåt. Möte med Måndagsklubben. Jag vill ha en klubba till nästa program, tror jag. Vill du ha det? Ja, tack. Ja, förra programmet pratade vi mycket om att slicka, så vi kanske ska fortsätta med det, för det gick ju... Det gick ju oerhört mycket hem, har jag förstått. I stugorna, som vi brukar säga, vi som är i tv. Slicka bäst och slicka sist. Jaha, det känner jag inte till vårt... faktiskt, men det är möjligt. Vi har försökt sälja vårt barbord och det går inte så himla bra. Nej, det... I tisdag så väntade ett bud på 14 000 på redaktionen. Då blev vi jätteglada. Sen när vi ringde upp så hade han varit lite dragen när han hade tittat på programmet. För han ville så han behövde ingen barbordisk längre. Så 7,5 fick vi. 7,5? Mm, säger du något? Jag vet inte, Caroline, det var dags för dig att höja. Nej. Det är det jag inte. Och mina andra välgörenhetsprojekt. Oh, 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 oh. Som inte syns, menar du? Jag tänkte annars... allt som inte märks.